Hallå, nu är vi framme på Kolmården med våra kompisar Moa och Ivar, jag och Tindra. Och nu ska vi gå in här så ni får följa med oss idag inne på Kolmården. Favoriter. Röd panda. Heter det röd panda? Ja. Röd panda. Jag spanar in dem. Nu sitter vi på en restaurang här och ska äta med barnen. Utsikten är helt magisk och det är över 30 grader varmt. Så det blir mycket dricka vatten nu. Och, ja. Delfinerna. Moa står och pratar med sina släktingar. Jag skojar. Ja, lite lika är väl. Han ser lite trött ut. Ja, det är väl så varmt för dem här. Har du roligt? Ivar, käkar du glass? Ja. Gärna. Gott. Moa, ge lite glass till Tindra. Du får inte Marcus. Nej. Du sköter dig. Mm. Yay! Fanns det hemifrån? Moa är taggad. Vi får se vad barnen tycker. De är lite trötta tror jag. Nu är vi på Bamses teater och ska titta på Bamse och hans vänner innan vi rullar hemåt. Titta efter saker som ska kastas. Oh, den här Bamse! Vet att hon måste titta till dem då och då. För annars kommer det inte bli så mycket städa. Det var en av dem som sa att vi skulle ta fram kistan. Och kommer det en stöd i typ och ger en liten svaghet nytt. Då gamla Bamse upp igen med underordningen. Hänga Bamse sen. Nu har vi varit på kramkalas med Bamse. Och det är två trötta bebisar här. Så nu ska vi börja rulla hemåt. Nu lämnar vi Kolmården för den här gången. Tindra tigger till sig en delfin. Marcus sa att jag inte fick köpa något gosedjur, men hon har fått en liten delfi. Och Ivar har fått en liten, vad heter det? Tiger. Tiger! Hej då Kolmården! Hej då! Tack för idag!